Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Innan jag börjar tänkte jag bara säga att prenumererar du inte på kanalen än, gör det så du inte missar mina kommande filmer om Estonia. Den 24 november 1994 skriver Sjöfartsverket avtal med dykföretaget Rockwater. Rockwaters uppdrag är att samla information till ett beslutsunderlag åt regeringen. Regeringen behöver den informationen när de ska ta beslut om kroppar ska bärgas eller om hela fartyget ska bärgas. Rockwater ska bland annat ta reda på var de flesta omkomna befinner sig i vraket, om fartyget har sjunkit ner i dyn, hur det står till med skott, innertak, trappor och så vidare. Och man ska även bärga några saker från vraket. Och utöver det ska man även göra en översiktlig undersökning av botten omkring vraket. För Statens haverikommissions räkning ska dykarna undersöka förskeppet, rampen och bryggan. Inne på bryggan ska man bland annat kontrollera reglaget för de vattentäta dörrarna, alltså se om någon stängt dörrarna eller inte. Och allt det här ska göras skyndsamt och dykarna kommer att arbeta dygnet runt. Total dyktid ska vara cirka 68 timmar. Och som jag förstod så utfördes allt som stod i det här avtalet under tiden de befann sig ute vid vraket. Tidigare såg jag i ett annat forum om Estonia att inget nämns i slutrapporten om reglaget för de vattentäta dörrarna. Hur kommer det sig? Jag har egentligen aldrig reflekterat över den frågan, men jag tyckte det var en intressant fråga så jag tänkte att jag skulle gräva lite i det. I JAICs rapport på sidan 129 under rubriken Observations on the Navigation Bridge står det ingenting om reglaget för de vattentäta dörrarna. Där står att sikten på bryggan var mycket dålig, det var svårt för dykarna att röra sig där inne på grund av fartygets lutning. Det fanns helt enkelt inte så mycket att hålla sig i. En stor del av utrustningen hade fallit ner åt styrbordssidan och dykarna kunde till exempel inte hitta navigationsdatorn som de letade efter. Men en GPS-mottagare lyckades de bärga, men den kunde tyvärr inte ge någon information. Men som sagt, det står ingenting om reglaget till de här vattentäta dörrarna. I slutet av stycket kommer en mening som lyder "No other information could be retrieved from the navigation and operations equipment". Och det är väl egentligen det närmaste jag kommer när det gäller info om reglaget för de vattentäta dörrarna. Det står ingenting annat. För en tid sedan begärde jag ut ett antal filmer från Rockwaters dykningar 1994. Bland annat en film från undersökningen av bryggan, och jag tänkte att sekvenser där de letar efter reglaget för de vattentäta dörrarna skulle vara med i den videon som jag har. Men det visade sig att man undersökte bryggan vid 2 tillfällen. Filmen som jag har visade sig vara från det andra tillfället. Dykaren passerar panelen där brytaren för dörrarna finns, men dykledarna säger att den redan är undersökt. That is what's called the watertight switchboard, Roger. Right. The survey has been completed on that, right? Now that is also on the stern of the bridge. We know that for a fact, right? Kollar man i dykloggen för dyket innan det jag har på video så ser man att vid cirka 01:08 så hittar dykaren panelen för de vattentäta dörrarna. Men det visar sig att det är tryckknappar på panelen. Alltså går det inte att avgöra om någon stängde dörrarna eller inte. Och det är sannolikt anledningen till att knapparna inte nämns i slutrapporten. Undersökningen gav helt enkelt ingenting. Men egentligen så spelar det mindre roll eftersom i JAICs scenario så utgår man från att de vattentäta dörrarna var stängda under haveriet. Hyttavdelningarna fylldes ovanifrån när fartyget låg på sidan. Och när dykarna tog sig in på däck 1 i december 1994 så kunde de se att åtminstone en av de här vattentäta dörrarna var stängda. You're not on a stairwell, are you? No, I'm coming to the watertight door that you've... All right, you're at the watertight doors, leading forward. And that's all intact, closed. It's all intact and closed, yeah? Can you see it on the hat camera? Yeah. There's an handle there that's all intact, not the tightening footbed. Yeah, right, it looks all right, doesn't it? Yeah, Roger. And it's closed. Och bland annat Henrik Sillaste säger i sina förhör att de vattentäta dörrarna stängdes när slagsidan uppstod. Så med andra ord kan vi utgå från att de vattentäta dörrarna var stängda och fyndet av panelen på bryggan gav ju ingen annan information. Så låg det till med informationen om de vattentäta dörrarna. Vill du läsa det avtalet som Sjöfartsverket skrev med Rockwater så lägger jag en länk till det här under. Jag kommer även lägga in en länk till Rockwaters rapport från dykningarna och även dykloggarna så du kan läsa allt det. Men det var det jag hade idag. Tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Ha det så gott. Hej då!